ordrar med en värdering som kanske är intressant. Hur ser ni på det här bolaget som ni båda två gillar? Ja, precis. Nej, det är ingen hemlighet att det här har varit och är ett av mina största innehav i våra fonder och portfölj. Liksom. Så det är liksom, jag ser fortfarande positivt på det. Sen har man liksom en värld som är lite mer utmanande just nu. Man har haft väldigt stark hög produktionstakt. Man har hållit på att anpassa, man har gjort den anpassningen i Europasystemet. Och det är diskussionen liksom när och om man måste ta ner produktionstakten i USA-systemet också. Där finns det en del specifika faktorer som gör att det kanske dröjer lite längre för Volvo än för andra beroende på att man haft en del störningar historiskt sett. Men som sagt, utmaningen för Volvo nu och för Volvo-aktien, det tycker jag att kan man i en miljö med lägre volymer fortfarande hålla den här fantastiskt fina lönsamheten både inom Trucks och VC? Jag tror det, men marknaden tvivlar i det fallet. Nej, men för jag tänker också att liksom, det är ju deras prisökningar som har liksom bidragit till de här kraftiga marginallyften. Och om man då har en svagare efterfrågan, kan man verkligen fortsätta bibehålla de marginalerna, Anders? Det har de visat hittills att de kan. Men får jag byta ämne? Ja. Jag tycker ändå i det här sammanhanget, jag funderar på en annan sak, och det är det här, den här obefintliga övergången till elektriska lastbilar. Ingenting tar fart. Hur kommer det att påverka Volvos lönsamhet och hur Volvo agerar framöver? Vi kommer i både i Traton och Volvo mot kapitalmarknadsdagar i höst. I början på oktober för Traton, i början på november för Volvo. Jag har tidigare skrivit att Volvo måste höja rörelsemarginalmålet från nuvarande över 10% till över 12%. Jag börjar fundera, kommer det faktiskt att bli så? Jag börjar liksom, för vågar de göra det när de inte vet? De vet att de måste, enligt EU-lagstiftningen, så måste vara tredje lastbil vara elektrisk i princip 2030. Hur ska de lyckas få igång den här elektrifieringen utan att gå kunderna till mötes, kanske genom att subventionera på olika sätt? Hur kommer det här att slå rörelsemarginalen? Alltså, vi skulle kunna prata hur länge som helst om det. Men det här är ett problem. Det här kommer att bli ett, man måste inse att det blir ett problem. Och då heter jag Martin Lundstedt, säger vi. Och så vet jag att jag har gjort succé som vd i alla år. Jag vet att min företrädare satt allt för höga marginalmål och fick egentligen en del i sparken på grund av det. Han fick varför aktiemarknaden emot sig. Då kan han fundera, nu är jag kanske 5 år kvar som vd. Ska jag då sätta ett rörelsemarginalmål som kanske blir att jag kommer att stå där med byxorna ner efter alla de här succéerna de sista åren och inte leverera på det? Jag börjar tvivla att de höjer rörelsemarginalmålet. Jag bara i alla fall diskuterar, tänka i de termerna. Men behöver Volvo höja rörelsemarginalmålet då? Ja, de säger ju för sig att de ska ha över 10%, så det är inte kappat på uppsidan. Nej, det är inte. Men det är ju pratat om att man ska höja till över 12% eller 12%. Ja. Och det är många tror där ute. Och hur riskabelt är det där målet om man får en prispress till exempel då genom... Ja, men det är väl det. Så målet som jag uppfattar det är ju satt så att man ska kunna hantera skiftande marknadsföring. Och det är som sagt över 10% under en konjunkturcykel. Det innebär ju rimligen att man har ett spann på kanske, vad ska vi säga, 8-12 eller något sånt där. I det fallet så man ska ju kunna vara under 10, men man ska också vara en bra bit över 10 i en bra konjunktur. Jag håller med Anders just om att där är en av de där stora osäkerhetsfaktorerna också. Vilken väg kommer man att gå framåt med nya drivlinor? Det var ju till exempel Westport-modellen då, när man blandar in lite diesel i vätgas och så kan använda en traditionell förbränningsmotor. Otroligt intressant spår som fler och fler lastbilstillverkare börjar prata om. Det är också ett sätt att behålla befintliga investeringar. Men just osäkerheten, man måste liksom spela på alla hästar samtidigt, kan ju göra att man får högre investeringar, högre utvecklingskostnader. Vi har ju sett hur FoU-kostnaderna i absoluta termer börjar stiga nu för alla de här bolagen. Och det är klart att det är en funktion av det vi ser. Men fortfarande så här, vad är det som inte reflekteras i dåliga nyheter i en EV/EBIT-multipel på 6,5 gång? Så är det. Men sentimentet att få in de amerikanska investerarna, och så kanske man kommer till en kapitalmarknadsdag med ganska lite nyheter, då får vi inte den effekten. Och jag har varit övertygad i min värld att de skulle höja rörelsemarginalmålet. Men jag har börjat fundera på... Det är ändå fint att du har liksom självinsikt att kasta skull, här. För den skull äga aktien. Alltså du får en direktavkastning på 7,5%. Utdelningen i år kommer att bli jättebra. Det kommer att bli fina kassaflöden. Fin utdelning. Äga aktien. Men det här kortsiktigt kanske det inte blir det här. Att vi liksom det här målet mot att komma upp mot en 400 kronors aktiekurs. Det kanske vi får skjuta lite längre framåt. Det är det som händer. Vi har ju ändå haft en värderingspress. Hur mycket är det kopplat till att man är orolig just för lastbilssektorn, eller är det liksom Volvo, eller är det snarare bara den här konjunkturen som vi befinner oss i? Kommer Volvo klara det bättre än de andra?
Många frågor på här. Otroligt. Ett, ja, man är orolig för hela lastbilssektorn. Det här är en cyklisk industri, det får man aldrig glömma liksom, i det här fallet. Det går upp och det går ner, och sen handlar det om hur bra man kan anpassa sin kostnadsbas i det här fallet. En sak som jag tycker är intressant, och som jag tycker man kanske pratar lite för lite om, det är just att det har skett en massiv förändring av företagsledningen och bolagsstyrningen i de här lastbilsbolagen över åren. Idag så är 4 av de 5 stora europeiska tillverkarna drivna av svenskar, antingen Scania eller Volvo. Samma sak för de 4 av de 5 amerikanska tillverkarna. Det är DAF, Packard som inte körs av svenskar. Vad får man lära sig på Scania? Att lönsamhet är viktigare än marknadsandel. Leif Östlings skola kommer de alla ifrån. Det är inte Olof Persson på IVECO, men annars. Det är otroligt.